utafallet jeden timme. Vet en du kan, habibi. Hon är farlig, helt olaglig, en riktig galning, habibi. Hon är tia, som min nia, mamma sita, habibi. Hon är tia, hon är farlig, byter luften till Mali. Om du tröttnat på C-klass, vi kan ratta min Rari. Du besa en blick, fan kommer wieder, weil ich ohne dich nicht kann. Paar Minuten bei dir brauche nicht lang, und wir beide leuchten nachts auf wie Kristall. Für mich alle